Jag valde att studera i Neuchâtel i Schweiz, att läsa hotellmanagement. För att Schweiz har en av de mest högkvalitativa utbildningarna inom just den sektorn då, servicesektorn. Och då valde jag att kontakta IBS för att de har väldigt bra samarbete med skolorna där i Schweiz. Det bästa under studietiden var att man fick möjlighet att träffa folk från hela världen och möjlighet att knyta kontakter utomlands som jag senare haft väldigt stor nytta av i arbetslivet. Våga ta steget att åka utomlands, för det man samlar på sig. Man ligger ett steg före sen karriärmässigt, någonting som är väldigt betydelsefullt i dagens läge med den konkurrensen som finns på arbetsmarknaden. Så att kunna sätta på sin CV att man har varit utomlands är ett stort plus. Så jag säger bara våga ta klivet att åka. I Schweiz kvaliteten är otroligt hög. På de ställena där jag har jobbat i världen så har mina arbetsgivare redan innan vetat om vilken skola jag har gått i, och jag blev faktiskt mer eller mindre headhunter kan man säga på grund av skolans namn, så det säger ju rätt mycket om hur hög kvalitet det är. Så där är jag fantastiskt nöjd. Jag valde IBS för att de har ett urval av väldigt högkvalitativa utbildningar som är specialiserade inom den sektorn jag ville studera. Och de har paketlösningar som gör det väldigt enkelt att just ta klivet utomlands. Att man får hjälp med boende, söka in på universitet, man får hjälp med resa och sen finns de där i ett helt år med den när man är utomlands. Så det har ju hjälpt som en stor trygghet. Så därför valde jag IBS.